Åh nej, min industri. De tar tre. Nej. Vad tar de? Tar tre med. Golddigger, busschaufför, kan jag bara säga. Var ska vi då handla? Det är otagshandeln. Typ dust. De kanske är höjt som man får mer poäng kanske. Ja. Är det för varje kill typ eller? Mm, det är poäng för varje kill och så här. Kanske man har höjt placement poängen också. Ja. Varje match måste det beräknas här. Ja. Alltså jag är episkt lag i typ varenda match. Oh my god. Ja, jag kan inte se någonting. Det är inte så bra när man ska spela. Och det kommer fler folk. Yes indeed mate. Den landar någon på mig. Jag kan inte se vapen och pickaxe. Alltså jag kan inte se. Jag kan inte se något och ha pickaxe av mig. Jag ordnar det här på ett ställe. Nu! Alltså jag kunde inte se någonting. Och så tog det typ en tår av någonting vad det skulle vara bäng. Fine, I mean, field of view till typ noll av någonting. Where you have this weapon? Och pam pam pam. Skynda då! Spring! Den andra personen är. Åh helvete folk då. Hallå, det är typ att den grova åren gör typ mer damage än... Sånt. Jag höger. Åh, what the fuck fick jag? Jävla blom eller vad? Jag vet, man pickar inte med hur det var. Ska jag bara. Åh. Sen då nu. Vad säger? Everybody dead. Now give me some mats. Det var nog mer som sköp det. Ja, jag märkte det. Sen, efter du har lyckats. Sen nu, du kan ta grisen sen. Åh, skjuta han! Ja, han drömmer om att han ska träffa mig. Skjuta dem med en pistol! Nej, tack. Jag tror att de har precis laddat ner spelet, liksom. Ja. I'm begin one by one. Sätt i träd. Nej, jag vill inte släppa få det. Gans springer iväg. Titta. Låt han inte hoppa upp på grisen bort. En bot. Ja, mitt aim. Nej men han. Det var en grön pistol. Grenade launcher. Bara står här och bara försöker döda mig. Jag kan man ha det där headshotat dig. Det står att jag har 6 spectators. Är det glitchen? Ja, det är glitch. Det står att alla spectators, alla som du döda har spectator. Du har 1 spectator. För mig står det 6. Kanske för att... Nej. Nej, men det är så varje match. Då försöker jag. Varje match du kör. Alla som du har dödat typ så är spectator. Det var jättekonstigt. Fast han gör inte det typ egentligen. Nej, de gör inte. Hallå. Oh, den här kombon är ju fan cool. Det fanns något mer blått där nere till vänster, tror jag. Där inne. Cheers, mate. Typ 30 damage. Vissa bandage. Vänta, hur mycket drar Aron? Eller din AK? Hur mycket damage är den? Jag kollar. 36 eller? Ja, damage 36. 33 är en blå AR. Ja,
herregud. Altså, det endte så tre, one, så er det tre som kommer da. Hva gjør du? Finish. Jag bytte the rest. Det känns inte som att jag har någon wrestling. Men det jag kör 15 11. Den är jävligt god. 15 11. 15 11. Åh nej. Vad händer nu? Jag råkade klicka. Livar du?
göra en slaggel. Hitta ner mig. Ja. Chilla lite. Hur går det, mina? Åh, fitta. Den är fin. Mm.
Camper, camper. Dropped, oh, dropped. Oh. Thank you.
everyone!